Vi får se om idolet till för Robin. Hej, hej. Som har med sig basen till sin audition. Jag heter Robin Garrett. Ja. Vad heter ni? Jag, du kan dua mig, jag heter Ralf. Ralf? Ja. Okej, vad heter du? Sonja. Sonja, okej. Har du tittat på Idol tidigare? Jag egentligen har precis flyttat från USA. I can speak English fluently. Spännande. Jag vill ha ett yrke och spela basgitarr. Ja. Jag kommer att spela lite Rush. Wow! Living in a fish island, caught in the camera eye. The stranger is a long-awaited friend. All the world's indeed a stage and we are merely players. Those who wish to be must put aside the alienation. Get tack, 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 tack. Det här är medelmåttigt. Nej, jag vet inte om det. Sångmässigt är det medelmåttigt. Jag spelade Jesus i Jesus Christ Superstar. Du är ingen frontman, jag är ledsen. Får jag fråga dig något? Ja. Är du ledsångaren från Mustache? Ja. Okej, trevligt att träffa dig. Detsamma. Jag älskar, vad heter det, Double Nature. Asgrymt alltså. Tack så mycket. I said to you, peace and heavy metal in the night. Jajamän. Nej, jag gick inte vidare. Men det är okej. Okej, okej. Jag har inte ätit någonting. Jag är lite förkyld du också. Du har ätit en korv? Nej, inte nog.